Lovat vore Jesus Christus. Kanskje har ni redan tidigare sett här på Katolsk Horisont en film, en inslag om ett kommunitet, systrarnas kommunitet i norra Sverige som heter Marias Land. Deras kloster, Sankt Josefs kloster, finns i en by, Lannavaara, som ligger ungefär 13 mil öst om Kiruna. Där i Lannavaara, i den heliga Josefs kloster, bor systrarna som lever det kontemplativa livet. Systrarna jobbar där och ber för oss, på ett speciellt sätt ber de för Sverige, för katolska kyrkan i Sverige och om Sveriges omvändelse. Man kan besöka deras kommunitet, man kan hälsa på dem. Det är en bit att åka dit, men det är värt på grund av det att där får man möjlighet att lära känna deras spiritualitet, deras andlighet och se också den vackra naturen just där i norra Sverige. Vi behöver göra en liten uppdatering på angående information om systrarnas kommunitet på grund av det att de har bytt deras kontonummer, bankkontonummer, så att var och en av oss som vill hjälpa dem, stödja systrarna som ber för oss, får göra det. Alla nummer, kontonummer, bankkontonummer kommer att finnas vid slutet av den här filmen, så att om man inte hinner skriva ner dessa nummer när jag kommer om en stund att säga dem, så som sagt, vid slutet av filmen får man all information som är nödvändig för att stödja systrarna, för att stödja Marias Lamm kommunitet i Lannavaara i norra Sverige. Varför är det så viktigt? Varför är det nödvändigt att stödja systrarna? Som ni kan föreställa er, det finns inte så många katoliker just i norra Sverige, norr om, öster om Kiruna. Så systrarna verkligen behöver vår hjälp, och systrarna ber för oss. Själv har jag varit hos dem för ett tag sen, och det första som man känner nästan direkt när man går till deras kloster är just detta att man känner att där bor kvinnor, där bor systrarna som verkligen ber, som ber regelbundet, liksom alla andra nonnor i vårt land. Just det här kommunitet, Marias Lamm kommunitet, är mest norrliggande kommunitet i vårt stift, i katolska kyrkan i Sverige. Så kanske på grund av det behöver de en speciell stöd om vilken den här hjälpen, stödet för dem ber vi just genom den här filmen. Nu kommer jag att säga först bankgiro nummer för alla de som vill stödja systrarna, och sen säger jag också swishnummer. Bankgiro till Marias Lamm kommunitet är 5470-1404. Jag säger det en gång till. Bankgiro nummer 5470-1404. Och nu säger jag swish nummer 123-217-74. Swish nummer 123-217-74.
Förutom det materiella stödet som vi kan ge åt systrarna, det är också viktigt, ännu viktigare är det att vi också håller dem i våra förböner, så att de inte bara känner vår materiella stöd, men att de också känner att de också vet att vi i andra delar av Sverige ber för systrarna i Marias Lamm-kommunitet som ständigt ber för oss alla här i Sverige. Tack så jättemycket för all er stöd, för all hjälp som ni vill ge åt Marias Lamm-kommunitet. Och det viktigaste, glöm inte att hålla Marias Lamm-kommunitet i våra förböner.